Tjena tjena, Fotomicke här. Det här är mitt senaste bygge. Ett riktigt lågprisbygge som är en 450 ram. Vad jag har gjort special, det är ju att jag har ju satt dubbla bottenplattor. Och sen med vibrering här på fyra punkter. Fördelen, som ni ser, jag har ju GPSen helt plant. Och sen kör jag med 3510-13 motorer. Som har KV700. Så det är väldigt mycket råstyrka i dem också. Och med 12 tums APC, slow flyer. Fördelen är ju att man lätt bara vänder på maskinen på det här sättet. När man jobbar med den. Kan bara lägga ner den där. Och sen så avviktar man ju då batteriet då. Beroende på vad man har för gimbal. För att det är snabbt med fyra skruvar bara byta hela den underbottenplattan och sätta den gimbal man vill ha. Men nu kör jag med 5200, fyra celler. Då pluggar jag bara i den där som jag vet att där har jag en bra avvägning på maskinen. Dra fast lipolarm. Jag flyger alltid med lipolarm. Och så pluggar jag i lipolarmet. Så. Då är maskinen klar. Vad jag har gjort då på den här, för den här gimbalen kräver tre cellers batteri, så jag har en back som gör om det där så att säga. Och det är en vanlig borstlös gimbal. Ganska enkel och behändig. Och då har man en startklar maskin på ganska snabba sekunder, höll jag på att säga. Så. Och det här är en riktig en alltså. Man kan köra den här med light, alltså med NASA light och så vidare. Sändaren på den kör jag med en 8J. Så att det är en väldigt behändig maskin. Vi kan väl gå upp här och sen och titta på lite flygbilder sen. Då sätter vi den åt sidan.